Så hanterar du de praktiska sakerna vid ett dödsfall. Det är flera saker som ska göras när en nära anhörig går bort och det kan vara svårt att komma ihåg allt och veta vad man ska börja med. Ta en sak i taget. Här är några praktiska tips kring de juridiska frågorna. Skatteverket skickar dödsbevis. Det första som sker är att läkaren lämnar ett dödsbevis till Skatteverket när en person har avlidit. Ett par dagar senare får myndigheter, banker, försäkringsbolag med flera automatiskt information om dödsfallet från Skatteverket. De börjar sammanställa alla uppgifter de har om den är avlidne och skicka detta till dödsboet. Beställ dödsfallsintyg hos Skatteverket och gör en adressändring. Du som är närmast anhörig behöver beställa ett dödsfallsintyg med släktutredning hos skatteverket.se. Du behöver detta för att kunna ta hand om dödsboet. Och om du till exempel ska ansöka om efterlevande pension hos Pensionsmyndigheten. Även banker och försäkringsbolag behöver se intyget för att kunna hjälpa till. Det mest praktiska är att en person sköter dödsboet. Då behövs fullmakt från övriga dödsbodelägare. Både banken och juristfirmor har dessa blanketter. Gör även en eftersändning av dödsboets post. Det kan även vara bra att ta kontakt med Svensk adressändring på adressändring.se för eftersändning av dödsboets post. Gör en bouppteckning inom fyra månader. Några veckor efter dödsfallet skickar Skatteverket information till dig hur du ska göra en bouppteckning och vilka blanketter du ska fylla i. Du kan själv göra bouppteckningen eller anlita en jurist eller begravningsbyrå. Du behöver också ta reda på om det finns ett testamente. Tänk på att boupptäckningen ska skickas in till Skatteverket inom fyra månader efter dödsfallet. Dela upp arvet. När bouppteckningen är registrerad ska tillgångarna i dödsboet flyttas över till arvingar. Detta kallas för arvskifte. Om du är ensam arvinge behövs ingen arvskifteshandling. Däremot måste du själv till exempel ansöka om ny lagfart hos Lantmäteriet om du ärver en bostad, eller kontakta banken för att lösa den avlidnes bolån. Om ni är flera arvingar ska ni dokumentera vem som ska ärva vad i en så kallad arvskifteshandling. Ni kan själva skriva en arvskifteshandling eller anlita jurist. Den ska inte skickas någonstans, men behåll den för att kunna visa upp den för till exempel banken när det är dags att betala ut arvet. Gör en deklaration för dödsboet. I början av april året efter dödsfallet skickar Skatteverket en deklarationsblankett till dödsboets adress när det är dags att deklarera. Dödsboet behöver deklarera så länge det finns tillgångar kvar som inte har flyttats över till arvingarna, Fler tips finns på efterlevandeguiden.se.